I'm
www.bibeln.net. Du är redo? Yes. Så är det lättare att följa med. Tankegången här, jag tänkte att vi skulle läsa från Apostlagärningarnas 8:e kapitel. Ett par versar som jag tycker är fascinerande. Vi läser 12 verser där från Apostlagärningarnas 8:e kapitel från vers 26. Det handlar om Filippus och den egyptiska hovmannen. Filippus var en av de här som var i Jerusalem och som blev liksom, det blev förföljelse i Jerusalem, och han gick iväg då och kom till ett område som heter Samarien. Det heter Samarien än idag. Västbanken skulle man också kunna säga, ett annat ord för det, men det ligger Samarien. Dit kom han då och så förkunnade han där. Och fick se massa mirakler ske och det blev en väldig rörelse. Och mitt i allt det här så kommer den här textstycket här. Och så hoppar vi in i vers 26. Och så en Herrens ängel talar till Filippus. Går vid middagstiden ut på vägen som leder från Jerusalem ner till Gaza. Den ligger öde. Och anledningen att den ligger öde, det är för att det beror på att det är precis som det här. Det är väldigt varmt. Det är väldigt varmt. Och ner från Jerusalem, det är för att Jerusalem ligger på 800 meters höjd och Gaza ligger ner vid havsnivå. Så att liksom, den som går neråt då, den ligger öde. Det var varmt och stillsamt. Och Filippus stod upp och gick. Och sedan kom en etiopisk hovman som var eunuck och som hade uppsikt över skattkammaren hos den etiopiska drottningen Kandake. Han hade kommit till Jerusalem för att tillbe. Och var nu på väg tillbaka och satte sin vagn och läste profeten Jesaja. Då sa anden till Filippus, gå fram till vagnen och håll dig tätt in till den. Filippus skyndade fram och när han hörde honom läsa profeten Jesaja frågade han, förstår du vad du läser? Mannen svarade, hur skulle jag kunna det om inte någon vägleder mig? Och han bad Filippus stiga upp och sätta sig bredvid honom. Och så läste han Jesaja 53, och vi kan då hoppa det istället så länge. Och så kommer till vers 34. Och hovmannen sa till Filippus, jag ber dig, säg mig, vem är det profeten talar om här, om sig själv eller någon annan? Då tog Filippus till orda, började utifrån detta skriftställe, alltså Jesaja 53, att predika evangeliet om Jesus för honom. När de nu färdades vägen fram kom det till ett vatten, och hovmannen sa, se, här finns vatten, var hindra att jag blir döpt? Så finns det inte i folkbibeln, men det finns en del andra översättningar. Vers 37, den är borttagen där. Därför att den är en senare text och ibland inte. Så att det är vanskligt om den fanns med från början. Men så står det i vers 37 så här. Filippus sa till honom, om du tror av hela ditt hjärta kan det ske. Hovmannen svarade, jag tror att Jesus Kristus är Guds son. Så hoppar vi tillbaka till vers 38. Han befallde att vagnen skulle stanna, och både Filippus och hovmannen steg ner i vattnet. Och Filippus döpte honom, kan stanna där. Här tycker jag det är intressant. Här är en man som kommer från Etiopien. Och du vet, det fanns inga flygplan på den tiden. Jaså? Ja. Om vi tycker det är besvärligt med denna värmen här, hur är det då där? Och att ta sig från Etiopien till Jerusalem, det var liksom inte bara att nu det gör jag för att jag känner för det sådär tillfälligt. Utan det står så att han hade kommit för att tillbe. Han hade upplevt någonting av Gud. Han hade upplevt någonting som liksom gjorde att jag måste bara åka till Jerusalem. Jag ska åka dit och jag ska be där till Gud. Så han hade en enorm längtan i sitt hjärta som Gud såg. Och så tog han sig hela vägen till Jerusalem. Och det var en besvärlig resa. Det var en lång resa. Och den var svettig, inte minst. Och på vägen tillbaka så är han uppe i templet och ber där som Jesus gick, det här tempelplatsen där han är där och ber. Han ger säkert allmosor och kanske offrar någonting som han brukade göra. Och sen är han på väg tillbaka med sin vagn. Och så läser han ur profeten Jesaja. Jag vet alla som är... det här tycker jag är intressant, för det säger osvenskt, är det? Hur visste Filippus vad han läste? Han läste högt, ja. Vet du, när man läser Bibeln, eller läser skriften, ja, även islam och alltså, alla som de läser, så läser de högt alltså.
som läser högt, han läste Jesaja 53 högt. Han var slagen för våra missgärningars skull, som straffet var lagt på honom för att vi skulle få frid. Och då i Filippos hör det där, så säger Gud till honom, du prata med honom. Och säger han, okej, vet du vad det här handlar om? Hur ska jag kunna veta det? Så han, ingen som talar om för mig vad det handlar om. Så börjar Filippos förklara, det du läser om, det handlar om vem Jesus är. Han blev slagen för din synd. Han blev straffad för din synd. Han dog i ditt ställe för att du skulle slippa det. För att du skulle få ett evigt fantastiskt liv tillsammans med Gud. Den Gud du har tillbett dog han för att du skulle kunna få liv. Och Filippos bara, wow. Wow. Han upplever Guds närvaro och så passerar de vatten och sen, kolla, där är kanske var det Jordan, kanske var det en sjö, jag vet inte, kanske var det Medelhavet, jag vet inte riktigt vilken väg de tog. Och sen, titta där i vatten, kan jag inte bli döpt? Jag vill så gärna bli döpt. Och Filippus säger, naturligtvis kan du det, du kan få bli döpt. Jag tycker det är en underbar berättelse om hur Gud ser längtan i människan och ordnar omständigheter för att den längtan ska få mötas i det som Gud har tänkt. Tänk att Gud sände Filippus som var mitt i ett stort arbete. Han hade framgång, om man skulle kalla det så, i evangeliet. Han liksom fick se människor bli frälsta, han fick se människor bli mirakel och ske. Och så säger Gud, det är bra, men jag ser en man från Afrika. Jag ser han som är på väg till Jerusalem. Du måste prata med honom. När han är på väg tillbaka så ordnar Gud, nu är tajmingen perfekt. Och så möter Gud denna man. Och vet du vad? Så är det med dig och mig. När vi har en längtan så ser Gud det. Gud korsade mitt liv. Jag bara gick på en sån här väg. Och Gud var liksom tjoff. Kom som en korsning i mitt liv och sa, bara mötte mig liksom, och jag fick uppleva vem Gud var, för han såg att det fanns en längtan här inne efter någonting. Vet ni, Helena och jag vill träffa det, så vi började sällskapa, så kom ju den där dagen då vi förlorade oss. Jag är ens fascinerad när jag tänker på det här liksom. Vi satt, jag fick en ring alltså. Och Helena fick en ring. Och jag gick där liksom och tänkte, hoppas alla ser ringen liksom. Det är jättebarnsligt. Så liksom, det är klart ingen bryr sig om jag har en ring eller något. Men jag brydde mig liksom. Och jag liksom bara, hej. Så bara liksom, jag har en ring liksom. Jag var jättestolt över den här ringen. Jag var jättetacksam, jag var jättestolt. Jag liksom ville att folk skulle se att jag hade förlovat mig. Jag vet inte hur det är med dig, men så var det för mig i alla fall. Det här var ju, och den här ringen var ju ett tecken för mig och för Helena om det som väntade. Att det väntade ett bröllop. Det väntar en dag då vi ska få liksom förevigas tillsammans. Så vi ska liksom få vandra tillsammans för alltid. Det var liksom ett löfte i den här ringen. Som gjorde mig stolt, gjorde mig glad. Jag ville att alla skulle se det. Hur tror ni Helena skulle tagit det om jag hade gått liksom och försökt gömma ringen och liksom skämmas på det? Ja, vi kan väl se sen. Men ingen ser det. Hur hade hon tagit det då? Just det här, att vara stolt över det som man har fått. Att vara stolt över det jag hade fått uppleva om löftet som ligger i framtiden. Jag tror det är jätteviktigt för en relation. Ringen är ju ett tecken för både mig, och det var ett tecken både för mig och Helena. Vi slutar leta efter en partner. Liksom, jag kan inte ha ringen och sen liksom gå och gå. Kanske hon är lämplig. Vi har ringen på handen. Hur hade det funkat? Och likaså tvärtom. Det är också en ständig påminnelse också om varandras löften. Man förlovar sig till varandra och säger, vi ska gifta oss någon gång.
Han sa då, jag vet inte om jag hann bestämma datum då riktigt, det är jag inte säker på, det tror jag inte. Utan det kom ju sen i planeringen. Men alltså det var ett förlöfte, det är det som är förlovning. Man förlovar att jag kommer att gifta mig med dig. Det här är också ett tecken för andra människor, eller hur? Det är ett tecken, det var ett tecken för andra kvinnor idag, kanske man ska säga män också. Ska du närma dig mig så ska du närma dig med respekt. Jag är inte fri längre. Jag är inte tillgänglig för att bli någons partner. Jag har redan lovat ett partnerskap. Och därför så liksom, ska man inte bara närma sig en man eller kvinna med ring hur som helst. För det ska ju väcka starka reaktioner. Vem är du som inkräktar på mitt löfte? Så att när jag väl hade fått ringen och vi var förlovade, kom det någon som liksom försökte komma in på något sätt mellan oss, så tackar jag ju nej till den vänskapen. Naturligtvis. Därför att det var ju ett löfte i ringen. Och den är ju ständig påminnelse om det här löftet som Helena och jag hade gett till att vi ska gifta oss en dag. Samma princip finns i Bibeln där själva förlovningen kan jämföras med dopet. Som vi ska få se idag. Jag döper mig in för människor för att det ska vara tecken på att jag tillhör Kristus för alltid. Paulus han säger så här, jag har trolovat er med en enda man för att föra fram en ren jungfru inför Kristus. Och så väcker det reaktioner. Det väcker reaktioner. Om du följer med mig till Matteus 18 så säger Jesus själv så här. Matteus 18. Och så läser vi från vers 6. Den som förleder en av dessa små som tror på mig, för honom vore bättre att en kvarnsten hängdes om hans hals och han sänktes i havets djup. Ve över världen som förför. Förförelse måste komma. Det är ett intressant uttryck. Måste komma. De finns där och de kommer. Men ve den människa genom vilken förförelsen kommer. Detta är samma Jesus som säger jag älskar dig för alltid. Och det är just det som är kärleken, är ju stark och rak och tydlig. Jag älskar dig, men det finns liksom en gräns för vad man kan göra inom kärleken. Annars är det ingen kärlek längre. Och precis som om någon försökte närma sig mig på fel sätt när jag hade ringen, så blir det en reaktion hos mig. Men det blir också en väldig reaktion om någon försöker närma sig Helena på fel sätt när hon hade ringen. Då hade jag ju blivit jätteupprörd. Förstår du inte? Ser du inte ringen? Vad gör du för någonting? Det här är precis samma princip i Bibeln. Där Jesus han säger, den som förstör eller förför eller tar bort den som har kommit till mig, honom får jag eller henne får jag samma våldsamma reaktion emot. Därför att jag älskar den människan. Den som försöker komma in däremellan väcker min vrede. Det är värt att tänka på det. Så dopet är ett tecken på att man är förlovad eller trolovad som det heter för till det som ska komma, nämligen den eviga gemenskapen tillsammans med Kristus. Men dopet är också en andlig händelse som flyttar de andliga maktpositionerna. Det här tycker jag är helt fascinerande. Från att vara ett under den här världens inflytande, vilket vi alla föds in i, vi vandrar i det, vi lever i det. Och när man döps så händer någonting med det här inflytandet. Någonting händer som blir annorlunda.
från att varit under den här inflytandet som finns i den här världen och under den här världens kontroll, vilket vi alla har varit enligt Paulus i Efesierbrevet 2, kan du läsa hemma. Då blir jag plötsligt insatt i ett andligt slagfält. Jag förflyttas, den här positionen som jag har, den förflyttas rent andligt. Då är jag inte bara liksom under någonting, utan jag blir liksom en maktposition och fått mandat att besegra ondskan. Det här är väldigt intressant med dopet. Jag får ett mandat att besegra ondskan. Ondskan som kommer emot mig, den ondskan som finns inom mig själv, den ondskan som finns runt omkring mig. Och jag blir insatt i ett slagfält genom dopet. Dopet har en symbol som jag tycker är vacker här också då, som är tydlig och klar. Vi har två trappor som symboliserar detta. Vi har en trappa där man går ner. Därför att dopet säger att jag är den gamla människan. Och så är jag till döpt till Kristus, vilket betyder att jag är begravd med Kristus. Jag går ner som en gammal människa, döps. Jag dör andligt eller själsligt eller maktpositionsmässigt snarare. Och så uppstår jag när jag står upp tillsammans med Kristus, som Paulus säger. När jag står upp ur dopet och så går jag upp på den nya trappan, för jag har en ny position. Jag är en ny skapelse. Jag har någonting i mig som jag inte hade förut. Och då blir jag en soldat i Guds rike. Så när du blir döpt så ska du vara tacksam, stolt. Du har blivit lovad en plats i evigheten. Gud själv har vänt sitt ansikte till dig. Gud själv vakar över ditt liv. När jag skulle börja gymnasiet i tredje klass, jag gick teknisk linje, så först gick jag i Ängelholm 2 år, sen så trean skulle gå i Helsingborg, 3 och 4. Och då liksom på den vandringen där mellan årskurs 2 i gymnasiet, då upplevde jag vem Jesus var. Jag fick uppleva en väldigt stark upplevelse av Gud, och jag blev det som vi kallar för frälst, eller en helt yllig kristen, eller religiös galning. Jag vet inte allt vad man kallar det, men det är så. Men jag upplevde Gud väldigt tydligt. Alltså jag fick en väldigt stark beröring av Gud, så att liksom det bara skakade om mitt liv fullständigt. Och så skulle jag börja trean i gymnasiet, och så säger man, ja, nu är det massa nya människor. Liksom, hur ska man gå tillväga här? Ska jag gömma ringen? Så jag beställde en tröja. Där stod så här: I'm Christian and I'm proud of it. Jag är kristen och jag är stolt över det. Den bar jag dag 1, dag 2, dag 3, första veckan. Så alla i min klass, alla runt omkring, så är han i alla fall kristen i alla fall. Det var liksom ingen som inte visste det. Så att liksom, jag var tvungen att tvätta den. Jag tänkte lika bra att sätta en standard direkt liksom, så att alla vet vad de har med. Det finns ingen tvekan om vem jag är, liksom, så det är lugnt. Så alla vet, en del klarar inte av det här, utan en del blir väldigt störda av det faktum att det finns man, att man tror på Gud och så här. Jag hade en gymnasielärare som så i religion, som var kommunist. Man kan vara religionslärare och vara kommunist. Han var stolt över att vara kommunist, jag var stolt över att vara kristen. Vi tajmar inte riktigt bra. Jag kan säga att det blev en del intressanta samtal i det klassrummet. Så där. Alltså, han trodde att han kunde sätta dit mig då, liksom, så att, men jag kunde svara hela tiden. Så han var inte glad. Det var intressant, i alla fall. Så att, och det här är intressant, det väcker reaktioner. Precis som det här väcker reaktioner, att jag har en ring, en del tycker inte om det. Av olika anledningar. Och man kan spekulera i varför. Kanske för att man har en smärtsam bakgrund av att själv inte lyckas få ett bra förhållande att fungera. Eller kanske man har sett besvikelse någonstans. Eller att man lever ett liv som verkligen strider mot den här. Liksom att jag är trogen och tycker att det är fullständigt fel liv. Jag vet att det finns en massa uppsättningar av det här. Men det väcker reaktioner. Och det väcker reaktioner när vi då tillhör Gud också. Det blir en andlig konfrontation. En del blir arga, en del blir hånfulla.
Och så det som tröstade mig i det läget var ju som att jag förstod att det är inte de människorna, det handlar inte om mig, det är ondskan i världen som reagerar. Som inte klarar av att det kommer någon som inte vill vara en del av den karusellen, som inte vill vara en del av det här snurret, som inte vill liksom smälta in i bara det här att allting är så roligt när det inte är det. Det är intressant, det väcker reaktioner. Men jag har upplevt också det här, de som är sanna vänner, det är de som gläder sig när du finner en väg. Jag hade människor som absolut inte trodde på Gud, klasskamrater som sa att jag tror absolut inte på Gud, och de sa jag är glad för din skull, sa han. Fantastiskt. Och de sa jag kan se en skillnad på dig, du är så annorlunda, du är ändå likadant förut men du är så annorlunda, jag har förstått någonting hänt men det är ingenting för mig, sa han. Och vi hade en jättebra relation. Så finns det någon som absolut inte klarar det, som liksom, jag fick en del vänner som vände sig med ryggen fullständigt och bara nej, jag vill inte ha med det här. Och det är klart, när man är ung så kan det kännas lite tufft, men när man blir lite äldre så förstår man, nej men det är bara ondskan i världen. Det är inte så svårt att slå ut med varandra fast vi är olika. Det är inte så svårt egentligen. Vi behöver inte skämmas för att vi tycker om Gud. Och vi behöver inte skämmas för att vi går tillsammans med Gud. Utan tvärtom, var stolt, var glad, visa vem du tror på, för Gud han gör likadant med dig. Har du tänkt på det? I Matteus står så här. Matteus 10. Matteus 10, 32 står så här. Jesus själv som säger så här, var och en som bekänner mig, alltså Jesus inför människorna, honom ska jag också bekänna inför min fader i himlen. Men var och en som förnekar mig inför människorna, honom ska jag också förneka inför min fader i himlen. Och jag har ju upplevt det, när jag är väldigt frimodig och tydlig vem jag är, vad jag tror på, så har jag märkt att Gud han tycker om mig. Han liksom, han blir inte ledsen eller slut, utan han blir väldigt glad. Och jag har märkt att då händer det saker. Då upplever jag Guds närvaro och Guds kraft på ett alldeles speciellt sätt. Så jag vill bara uppmuntra att verkligen våga vara frimodig. Dopet innehåller löften om den kommande bröllopsfesten. En dag ska vi slippa ondskan här. En dag ska vi för alltid få uppleva den här, vem Gud är egentligen i frihet och uppleva hans kraft, hans kärlek, hans fulla frid, hans fulla kärlek. Alltså frid att få uppleva en tillvaro där det inte finns en tillstymmelse till styrning. Ingen orolig tanke, inget magknip, inte problem med relationer. Tänk att den tiden väntar på dem som tillhör Gud. Den dagen kommer att vara fylld av både glädje, tårar, jubel och en tid av minnen av allt det här vi gått igenom i kampen mot ondskans närvaro. När du döper dig så blir du Guds älskare som han alltid vakar över och han ger dig sin eviga kärlek. Och i den kärleken kan man vara hur mycket som helst. Den är så otroligt vacker och den är så otroligt ren, så jag vill bara gratulera dig som ska döpa dig. Att få uppleva Guds kärleksflod som den verkligen är. Filippus och Roman, jag gillar det. Låt mig bli döpt. Låt mig bli döpt. Det var en sann längtan från hjärtat. Och det tycker Gud mycket om. Amen. Amen.